kommer man höra ett stort dån när korparna lyfter då. Och helt plötsligt så kom en kungsörn in där då. Jag kommer än idag ihåg att det var en 1/15 sekund alltså jag tog den där bilden. Så den där suddiga bilden, det är ju en av mina favoritbilder, för det är min första kungsörnsbild. Yeah, I wanted to photograph something epic in snow. Found Conny on Instagram and I messaged him and said, can I come and photograph eagles? I got eagles and the goshawk and the fox. And on the last day we got squirrels and that triggered me. It's a bit strange, I guess, having a really good friend who's so much older than you. You know what I was thinking? We should build a squirrel table. That's the same level as the lens holes. But we connect on so many things, and we can talk for hours about wildlife photography or how animals behave. And we get on really well. Man kan säga 96, då började jag verkligen lägga ner tid på kungsörn. Man var lite besatt av kungsörn och jag tänkte att nu fokuserar jag allt på det. Då får du gå hur du vill, så därför la jag all tid på det alltså. Den är oerhört snabb och aggressiv och man fascineras väl av den kraft och styrka och snabbheten har. Sen är väl friheten också. Den symboliserar väl det. Det är ju som kungen av fåglar utan tvekan alltså. X7222. En kungsörn som var ringmärkt och han följde jag i 18 år. Så jag följde han flera gånger på boet och kunde se ungarna han fick fram och det. Med honan här då. Att man får den där kontakten, det låter kanske som man försöker göra någon slags mänsklighet av det, men jag upplever ju att många djur har ju starka känslor alltså. Så det måste vara 95. Såg jag det krokiga trädet och tänkte att det här trädet ska jag vilja få en örn på, för det såg så speciellt ut. Och sen tillbringade jag flera månader bara just att fota mot det trädet, inget annat. Februari var jag tog den bilden. Då såg jag örnen satt där och så jag läste av ljuset och tänkte det här ska jag underexponera rejält bara på de ljusa delarna på örnen då. Och fick lite olika sekvenser och den ena då tittade fram och linjerna stämde och så vidare. Och det blev ju en bild som jag då senare tog första pris i BBC Wildlife Photographer of the Year. Det var 1999 då. Cold, quiet, dark. Jo, jag är uppvuxen här i Kalvträsk,
It's very different from London, which is very busy. And at the time I was working at the Natural History Museum, so I was seeing thousands of people a day. The camera. And then to come here, I see more squirrels than people. We were working in the forest with I like it. Det kunde någon säga, oj så fint det är snö i träden, och han blev helt enkelt förbannad. Vi kan höra talas om upplägg. It's different to the right. Yeah. I think because Conny has lived here so long and he's been doing wildlife photography for so long, he knows how animals interact and he knows so much about their behaviour, he knows the forest. And so with all this experience, he can plan photography and he can plan where an eagle's going to come in, and that's something that I feel like I still need to learn. Wildlife photography is all about patience. If you don't have it, then you're going to miss the shot. But when something exciting does happen, it is really exciting. That you're waiting and waiting, and when that animal is finally there and you get your photo, there's a big sort of rush of relief and excitement. When you get that feeling that you've got the shot, you've got it. I started to find the squirrels in the forest near the house. After that, I was in the forest for months, working with them, understanding where they are in the forest, where their call ranges are. Sometimes 6 hours a day, waiting and photographing them. It took a while for them to gain the confidence to be around me and have the trust for me to be around them. It's frustrating when you don't get the photo, for sure. But the good thing is you can try again tomorrow. Like, the animals are still going to be there. It takes a lot of time to gain an animal's trust. And so even with the eagles, they might be sitting around the area for hours before they have the confidence to come down. It's the same with the squirrels. It's just really special when you have that one-to-one interaction with an animal. I think that's a really special moment you can have with wildlife. What's this? Instagram? Yeah. Okay, no, you can be in my interview. Why? Is it white around? Can you have black or another color? Or is it just deciding? Well, no, it's white because the surrounding parts of the image is white. So you can't change it unless you download an app. Oh, okay. Why don't you upload it onto your to your feed? I don't know. I was thinking about another picture there. I think it's all right. I think so. Okay. Sorry. You're the pro wildlife photographer and the pro Instagrammer. I don't know. You don't know? Jag har ju kunder som har kommit bara för att fota domherrar, alltså de har fått, ja, men jag är inte intresserad av örn, jag är intresserad av domherrar i snö, alltså. Som man aldrig skulle drömt om för 20 år sedan, att någon ska komma och hyra och betala. Ja, men vi vill
fota dom här då, i snö. Det har man nog blivit mäkta förvånad med då. Och jag tror att rätt många här kring var förvånade också. Att kan man hyra ut på fåglar, vill någon betala? Men ja, det har blivit en rätt stor grej om man så säger. Det har ju blivit de åren, jag ska snabbt räkna igenom 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, det är någonstans runt 8 örngömslen jag avverkar. Nu har jag väl 3-4 aktiva som det ser ut nu. Och de har ju varit planerade så här att för olika syften då. Då har jag lagt ner väldigt mycket tid på just det syftet, den tanken jag haft med det här gömslet. Det är egentligen både från porträtt, flyktbilder, actionbilder. Jag menar, man hade ju inte så många som kom första året. Men det ökade rätt snabbt, alltså tills 2017-18 så kunde jag jobba 60-70 dagar på raken. Det känns som hela tiden man skulle vilja snäppa upp, man ser bilden framför sig att det skulle gå att få lite bättre om man så säger. Blir du aldrig less på att fota kungsar? Nej, det tror jag inte. Det. Nej. Det kommer att följa mig i graven. Well, once you've been waiting hours for an eagle or a squirrel and finally the light is good and everything comes to place and you do get that photo and it's sharp, then it's incredibly rewarding. And to be able to photograph those moments and then save those moments and then share them, I think is really special.